Hej, jag är Kalle. Och jag är Alice. Och vi är från Figit Documentation Crew. Och vi är här med Ellen Taylor. Du kan börja med att beskriva kort lite vem du är, vad du gör. Jag heter, som du sa, Ellen Taylor. Jag bor just nu i Stockholm och är aktiv i Women in Film and Television i Sverige. Och sen så är jag chef på ett mediehus som jobbar med att förbättra representationen av vem som får synas och höras i svensk media och film. Mm-hmm. Okej, okay. Jättebra. Då har vi 5 snabba frågor till dig. Är du beredd? Det vet man aldrig, men kör! Okej. Hemmakväll eller utekväll? Utekväll. Filmmusik eller topplistan? Filmmusik. Disney eller Astrid Lindgren? Astrid Lindgren. Gandalf eller Dumbledore? Gandalf. Drama eller komedi? Drama. Jättebra. Det var bra snabba svar där, tycker jag. Men vi kan börja med, vad är Women in Film and Television för något? Och vad gör ni? Det är ett nätverk med professionella personer som är kvinnor i huvudsak i filmbranschen i världen. Så det startades i LA för ett herrans massa år sedan. Och nu finns det i 10 länder. Och det man jobbar med är att dels titta på siffror, är det ojämställt eller inte? Och om man då kommer fram till att det inte är jämställt i filmbranschen, vilket man ofta gör, eller alltid gör, då tittar man på så här, men vad kan vi göra åt det? Vad finns det för verktyg som gör att vi kan få in fler manusförfattare, filmarbetare och personer både framför och bakom kameran i film och tv? Ja. Okay. Eller vill att jag ska säga mer saker om vad vi gör? Hur stort är gapet mellan män och kvinnor i filmbranschen? Är det svårt för kvinnor att komma in liksom? Det är ju, egentligen kan man ju titta på en trappa som är utbildningsnivåmässigt. Om man börjar där, då är det på många ställen i västvärlden så är det ungefär 50-50. Alltså personer som går en filmutbildning som är kvinnor och män. Ibland till och med lite mer kvinnor än män på utbildning. Och sen ju närmare man kommer att man gör sin första film och till slut att man kanske gör en långfilm, eller ju mer pengar det kommer in i filmen, desto färre kvinnor blir det. Så att basen är ju bra. Vi har massa, vi har nått ut och både, ja, alla kön vill göra film, om man ska säga. Men sen så har vi ett problem när det handlar om makt och strukturer och pengar, där det fortfarande finns en så här gammal bild av att så här, men är det mycket pengar, ja, men då är det ju, då litar man lite mer på männen, och då är det väldigt svårt för kvinnor att kliva in och göra göra långfilmer, göra stora tv-produktioner och så. Mm. Så att det är absolut inte jämställt om man tittar på siffror i branschen. Okej. Tar du nästa? Du ligger även bakom A-märkt-kampanjen, kan man säga. Vad är det för något? Ja, det är A-märkt är en kampanj som, precis som du säger, som jag startade för 4 år sedan på en biograf i Stockholm som heter BioRio. Och det handlar om att synliggöra kvinnor i film. Hur få kvinnor det faktiskt är som då pratar med varandra om något annat än män. Märket kommer från ett test som heter Bechdel-Wallace-testet som har 3 kriterier där 2 kvinnor ska prata med varandra om något annat än män och ha namn. Och det är inte så många filmer som klarar det testet. Speciellt inte i den kommersiella världen. Och det kan man ju tycka att det är lite märkligt. Men för mig var det så här. Det var ett sätt att sprida en positiv kampanj när det handlade om jämställdhetsarbetet i branschen. För att vi ska börja förstå och få en ögonöppnare och börja prata om det. Och när jag lanserade så var det speciellt många, också killar, som bara, va? Men vadå, min film klarar väl visst det här testet? Så började de räkna eller kolla eller funderade, stora filmregissörer i Sverige framförallt. Och sen så efter ett tag så bara, men här var det ju en mamma och en dotter. Och de pratade ju om pappan. Så bara, nej men nu klarar du inte, och de hade ju inte ens namn. Och sen så fick man gå igenom scen för scen. Och så kom många fram till att nej, det var faktiskt mycket svårare än vad man trodde. Och många har då börjat tänka om. Så här, men måste det vara bara män i de flesta rollerna? Eller vad händer om man byter?
alla fall ibland, eller man kan prova. Det kanske till och med blir en bättre historia ibland om man liksom vågar switcha om det är man eller kvinna redan på manusnivå. Mm. Absolut. Hur många filmer och hur stor del liksom utav filmerna klarar faktiskt liksom att bli avmärkta? Det finns en sida som heter Bechdeltest.com. Jag tror att det ligger uppe svårt. Det är många, många tusen filmer som ligger uppe där. Och där klarar hälften av filmerna. Så 50% av de filmerna som ligger på den internationella sidan klarar testet. Och då är det ju många som lägger upp filmer när de har sett den som klarar. Alltså det är lättare att man... Tendensen är snarare att man kliver in och vill berätta att en film klarar. För det är personerna själva som liksom håller det här, den här listan igång, eller man ska säga. Men där är 50%. Okej. Det här A-märket, det är liksom som ett märke som man kan få liksom innan sin film visas på bio och så. Hur gör man för att få sin egen film att bli A-märkt om den klarar testet? Ja, men det fiffiga med det här testet är ju att det är så himla lätt. Alltså, vem som helst kan ju titta på en film och förstå om det är två kvinnor med namn som pratar med varandra om något annat än män. Och då märker man det själv. Och på hemsidan som är liksom amärkt.se så laddar man ner. Man kan både ladda ner liksom den här vignetten med stämpel som kommer farande och säger att den är amärkt. Eller om man vill liksom ladda ner klistermärken eller loggor och så vidare för att berätta att den klarar det. Och det kom ju en undersökning som visar också att de filmer som klarar A-märkt tjänar mer pengar. Så att när den undersökningen kom, då blev helt plötsligt de kommersiella intressena i Sverige blev också intresserade av att använda sig av A-märkt liksom direkt på filmaffischen, för att man tyckte att okej, men det här är det pengar med i spelet, de vill vi vara med. Så att ja, det är gratis och det är bara att ladda ner och bestämma själv. Ja. Vad kan liksom vanliga människor som bara sitter hemma i tv-soffan och kollar på film, vad kan vi göra för att själva förbättra situationen mellan eller jämställdheten i film? Nej, men dels så är det ju jättebra att man bara känner att man blir medveten om hur det ser ut. Och det som jag ofta tycker är farligt handlar ju mer om det här hur vi blir påverkade. Alltså vad vi gör med att vi blir matade av stereotypa bilder om hur en kvinna ska vara eller hur olika personer ska vara. Att vi behöver hjälpa varandra i de situationerna att kanske inte att det inte var så dömande i verkligheten, och att liksom kunna härleda det till film och tv ibland. Och där behöver man nog i vardagen hjälpa varandra. Bara vänta nu. Nu klev det in en liksom svart person här på det här sättet. Varför reagerade jag så här? Varför tror man att det är en kriminell person? Liksom? Eller varför tänker jag mindre om kvinnan än mannen? Och så. Och där så finns det ju också liksom anonyma verktyg för att anonymisera rekryteringar eller när man ska göra saker. För att vi vet att man lägger vikt vid olika identiteter och dömer folk olika. Och då kan det vara bra att liksom försöka hitta ett sätt där man inte vet vad personen heter eller hur gammal den är eller vad det är för kön till exempel. Och då blir det mer en rättvis bedömning. Till exempel när man ska göra ansöka om att vara med i en film eller ansöka om jobb eller börja en skola och sådär. Då kommer vi till den sista frågan. Och den är, om du fick vara ett djur, vilket djur skulle du vara? Jag gillar ju perspektiv på saker, så att jag skulle nog vara en örn, alltså flyga. Det skulle jag tycka var schysst och få se saker ovanifrån. Jag tror att vi behöver lyfta blicken mycket och jag gillar det. Så att, ja, det skulle jag vara. Väldigt bra svar. Tack så mycket. Tack själva. Kul att få sitta här med er.